Bra! Vad? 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 Vad är problemet? Jag fattar inte. Vad är problemet? Du är här varje dag, du äter min mat och du betalar aldrig för studiotime, mannen! Bror, du betalar inte heller för studietiden, jag vet inte varför du spänner dig. Det är din pappa som betalar för allting här, mannen! Skitsamma, bara ställa framför mig. Kan jag bara låna lite tid? Baby, vill du komma och spela? Lite Macarena.